Välkomna till kanalen. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen. Och idag ska vi reagera på MiG-29-flygning. Häng med! Och klippet vi kommer in i här, då är det ju alltså, jag vet faktiskt inte om det här går att göra längre, men åtminstone förr så kunde man alltså betala sig in till en flygning i MiG-29, en tvåsitsare. Och det var helt enkelt att man betalade tillräckligt mycket pengar så fick man åka till Ryssland och följa med en av deras piloter upp i MiG-29. Och det är det vi ska följa med och titta på här idag. Parents make sure that Josh is feeling good and that the flight is to be performed as scheduled. That should work. Ja, precis som de fåtal tillfällen då vi tar med oss passagerare i JAS 39 som, alltså som inte är piloter på JAS 39, så börjar det med läkarundersökningar för att man ska klara av det, så att man inte har några hjärtfel eller annat som går att hitta. Att man klarar av den fysiska och mentala påfrestningen som det är att bara följa med som passagerare. Och sen så är det då säkmat, alltså säkerhetsmateriel, det vill säga flygutrustning som man behöver för att överleva en flygning med G-dräkt, hjälm, syrgasmask och så vidare. Du vill ju ha väldigt bra anpassad utrustning. Du kan inte bara ta någon size medium från hyllan, utan du behöver ha grejer som är anpassade till din kropp. Och då har man, gör man olika anpassningar så att det ska funka. Today's edge of space flight will involve traveling at 1.8 times the speed of sound and climbing up into the stratosphere to an altitude of 60,000 feet. This is almost double the height and speed of any commercial airliner. Och den här roliga dräkten är ju ryssarnas variant av en G-dräkt, det vill säga en dräkt fylld med ett antal luftfickor eller luftblåsor som kan blåsas upp. Så du kopplar in den här dräkten då, ni ser ju slangen här nere, ni kopplar in den i flygmaskinen, så kommer flygmaskinen då när du tar G pressa in luft i den här dräkten och så blir den helt då fylld med luft, vilket gör att du får ett tryck på din kropp som gör att det blir enklare att spänna emot och hålla då ett bra blodtryck så att inte allt blod åker rakt ner i fötterna på dig och du svimmar då, eller ännu värre blir medvetslös. Och anledningen till de här olika små, vad ska vi säga, skosnörerna är ju för att man anpassar då så att det sitter åt runt, så att det här är ingenting du behöver ta på dig, utan du snör åt den här ut efter kroppen då. Och det verkar vara en hel dräkt då, så du drar åt här också. I Sverige så kör vi tvådelat med byxor och jacka. Pilots wear a high altitude suit which is designed to prevent any injuries in the event of an ejection. Hello, hi, my name is Sergei. Nice to meet you, George. Hi, piloten då. After takeoff we climb 12,000 meters. When we reach 12,000 we make left turn to the heading of acceleration. I'm switch on the afterburning mode of engines and we start to accelerate. We will accelerate Mach number 1.7. When we reach, we can climb altitude, and we will try to climb maximum altitude. It will be, I think, more than 17,000 meters. Och det är ungefär i de krokarna de flesta stridsflygplan har sin topphöjd. Och det har att göra med framförallt människan i systemet då. Så här U2 till exempel då, det här spionflygplanet som flyger väldigt, väldigt högt, där har man ju en helt annan typ av flygdräkt. Man har ju sån här, ser ut som en astronautdräkt med tryck då. För människan klarar inte av att vara på så hög höjd helt enkelt utan hjälp. Så även om de har den här G-dräkten då som ju också verkar hjälpa till för tryck i övrigt då, så kan man inte flyga högre helt enkelt. Och nu har ju den här piloten beskriver egentligen hur de gör för att komma upp på den här höjden. Det är inte bara att flyga rakt ut, utan man har en flygprofil som man har förberett som man ska genomföra. Det vill säga ta sig upp på höjd, sen accelerera med hjälp av efterbrännkammaren till Mach 1,7, vilket är en väldigt, väldigt hög fart, och därefter stiga upp då till högsta tillåtna höjd. Och där uppe så kommer du naturligtvis se liksom hela kurvaturen av jorden, om vi ska kalla det så. On the maximum altitude you can see to the Su-27, inte MiG-29. Right. You get to see the stars. Yes, see the stars and curve of Earth. In the middle of the day. Yes. Amazing. When we reach, I make half roll and you can see again. The curvature of the Yes, Earth. And we start to descend. Okay. When we descend and reach 10,000 meters, we
can start to make aerobatic. Ja, och uppe på den här höjden av 17 000 meter, där har du liksom ingenting att spela med när det gäller dragkraft eller så, utan så fort du börjar röra spaken så kommer du blöda bort energi och i princip ramla ner. Så därför de tar sig ner på en lägre höjd först innan de påbörjar den här avan. Han ska börja med 3G. Start G, approximately 3.5. And after that I will ask you, what about G more than 6? Yeah. If you let me, we can make G 7, maybe 8, maybe 9. Ja, och 9G är ingenting som är jätteroligt. När man är van och i bra flygtrim så tar man ju det så att säga, även om det är ansträngande. Som passagerare utan vana av G-krafter så är det ju väldigt, väldigt tufft. Time to meet the bird, which for the next 50 minutes will be the only fulcrum in the sky. Indicator speed in kilometers per hour, multiply 100. Yeah. 100, 200, 250, right. 500, 800, 1,000, right. 1,050. In our flight it will be maximum approximately 1,050. It right. will be maximum. 1,050? Yes. But true speed it will be 1,850. Oh, okay. Ja, och som ni såg där, ryssarna kör ju fortfarande med kilometer i timmen. Jag är faktiskt lärd att flyga på kilometer i timmen första året på SK60. Ja, så var det ju kilometer i timmen innan han modifierade till att köra med knop och fot. Och ryssarna är ju ett av de få länderna som fortfarande gör det, kilometer i timmen. Och ni ser också att en del av instrumenten är ganska gamla, det vill säga MiG-29 och Fulcrum som är NATOs callsign för MiG-29. Det finns moderna varianter, men den här varianten är en äldre variant med ja, ganska gamla reglage. Men mycket motorkraft. Och den här verkar vara en av de här Russian Knights, alltså uppvisningsteamets färger på den här. De har ju, ryssarna har ju ett par uppvisningsgrupper, Russian Knights som de heter, som är målade med ryska flaggan. Just now we're ready for takeoff. Start. Ja, ovanför målen skiner alltid solen. And we reach 12 000 meter. Tändaren är EBK:n. Ja, och ni ser här nere då 40 000 fot, alltså 12 000 meter. 370 knop, 680 km i timmen. Mach 1,2. Visiret. C, alltså kondensationstrails, det är inga chemtrails, utan det är ju sånt som jag är på, ofta på hög höjd så blir den här typen av märkningar, och när man pratar då taktisk flygning så är det någonting du kanske vill undvika, för det syns ju på många, många mils avstånd att du kommer om du har det här. Då har man brevet som kallas då marking, läser man ut till varandra. Det går ju också att se bakåt i speglarna såklart. Nu blir det avancerad flygning. Ja, där såg ni minus G-flygning när det kom ut här. Är någon pilot eller tekniker som har tappat något G av någon form här, och det kommer ju fram då.
På 39 så är det ju ofta så att det blir mycket damm som han ligger långt ner i cockpit som kommer fram när man flyger inverterat med negativa G. Eller negativa G för den delen. Och det här är ju väldigt ansträngande för passageraren, därför han frågar hela tiden hur han mår. Nu flyger de över fältet. Flyger han kniv. Låghöjdspassage över banan. Låghöjdsroll med passagerare är ju ingenting vi gör normalt i Sverige. Här ser ni också bromsskärmen som MiG-29 har, vilket gör att du får extra... Du stannar snabbare helt enkelt, vilket ju är bra i den här typen av förhållanden när det kan vara ganska halt på banan. I don't know if anything in the world could compare with that. Nothing I've done so far comes even close. I mean, that was crazy. How many G's did we do? Almost 8 G's. Almost 8 G's. Ja, och normalt sett när man kommer ner efter sånt här pass med en passagerare så har de betydligt mindre färg i ansiktet än vad Josh har. Han har tålt det bra. All heder till honom för att han har klarat av den här flygningen. Ja, där har ni det. Som sagt, jag vet inte om ni har väldigt mycket pengar, om det fortfarande går att göra den här typen av flygning. Nu är det ju krig och så vidare, så jag skulle väl inte rekommendera någon att understödja ryska regimen med pengar på det här sättet. Men en otrolig upplevelse såklart, för de som inte har varit med om det, att få flyga MiG-29 och MiG-29, även om det är gamla system i den här versionen. Så det är mycket, mycket motorkraft, vilket är det man är ute efter på sånt här pass. Det är allt jag hade för idag. Vill ni understödja mig och jobbet jag gör så köp mig gärna en kaffe. Länken har ni här nere. Annars så det vanliga. Prenumerera på kanalen, gilla videon, kommentera nere vad ni vill att jag ska reagera på näst. Och fram till nästa gång, fly safe!